Nu har nog alla barn i landet hunnit gå på sommarlov. Men vår socialdemokratiska favorit Annika Strandhäll har inte tagit sommarlov från sociala medier, trots att hon nyligen utlovade en paus. På måndagen publicerade hon en tweet med en video inifrån en kyrka under en skolavslutning. Med ett tillhörande politiskt budskap förstås. Men den här gången verkar inte genvägen på krigsstigen ha lett till någonting annat än en ren omväg. Vi tittar på hennes tweet. Hon skriver Var det någon mer än jag som fick gå på grundskoleavslutning i kyrkan där de sjöng salmen Den blomstertid nu kommer? SD och konservativ höger har ju nu snart i 15-20 år sagt att det inte förekommer på grund av invandringen. Vet ni vilken kyrka det där är? kyrkan på Östermalm. För det första är det ingen som har påstått att klassiska skolavslutningar inte längre förekommer. Däremot har det rapporterats väldigt mycket om många skolor runt om i landet som helt enkelt utesluter diverse inslag i skolavslutningar som kan kopplas till kristendomen. Faktum är att efter massinvandringen från muslimska länder drog igång så har varenda litet inslag med någon liten koppling till kristendomen debatterats sin absurdum. Salmen Den blomstertid nu kommer kan inte sjungas eftersom att den kopplas till kristendomen och man kan inte heller gå till kyrkan på skolavslutningen för att, ja, den är ju kristen. Och julinslagen från Lucia ska tas bort för att muslimska föräldrar känner sig obekväma. Och så vidare och så vidare och så vidare. Men efter Strandhälls tweet som vi nyss tittade på så skrev hon en till i samma tråd. Citat, ”Folkutbytet, ni vet...” punkt, punkt. Alltså, är hon dum eller spelar hon dum? Att Strandhäll har sin dotter på en svensk homogen skola på Östermalm utan en människa från Mena så långt ögat kan nå, där man fortsatt får gå i kyrkan på skolavslutningar och sjunga psalmer, innebär inte att alla svenskar har det så. Tvärtom så är det ett undantag snarare än regel i dagens Sverige och det vet nog alla som har lämnat Östermalm. Samtidigt som Annika Strandell har propagerat och agerat för massinvandring till Sverige så väljer hon alltså att låta sin egen dotter slippa en mångetnisk skola av någon outgrundlig anledning. Och när hon ändå nämner folkutbytet Män som är födda 1999 kommer bli den första årskullen där inrikesfödda födda med två inrikesfödda födda föräldrar blir i minoritet i Sverige. 2002, när de här männen var tre år gamla, såg det ut så här. Och 2022 såg det ut så här. Sammantaget kan vi lära oss att folkutbytet bara är en myt eftersom Annika Strandhäll har segregerat sin dotter på Östermalm.